varm applåd så ska vi ta ett litet snack med henne innan hon ska börja. Hon heter Caroline Raun. Caroline, hur känns det att vara i Landskrona av alla ställen? Det är nästan som att vara hemma, måste jag säga. Alla pratar mitt språk och vi har vatten och trevligt folk och jättemycket barn. Det känns jätteskönt att vara här. Vad härligt. Du Caroline, när började du med magi? Hur kom det sig att du bara liksom kände så här, jag kan trolla. Jag ska börja med magi. När jag var 3 år gammal. Är det någon som har varit 3 någon gång? Hand upp. Det är ju jättemånga. När jag var 3 år gammal så kom min farfar fram till mig och så sa han: Caroline, vad är det du har bakom örat? Och så sträckte han fram sin hand så här och plockade fram en sko. Helt sant. Och sen dess har jag varit förvirrad fram till idag. Och några dagar till, tror jag. Så min farfar var trollkarl och han bestämde sig för att han skulle lära mig hur man trollar bort mynt, bollar. Och om ni har tur så kommer ni också kunna få se mig trolla fram liten snöstorm senare idag. Baka dem där ni tog dem och istället plocka fram ett finger så här. Vilken hand? Vilken du vill. Och ett finger så här. Perfekt. Om man har någonting i händerna, det är bara att släppa det. Fantastiskt. Så vi kommer göra så här. Vi kommer att slå händerna emot varandra så här. 1, 2 och på 3 så kan ni se att fingret har flyttats över till andra sidan. Har vi några frågor på det? Nej, vi gör det en gång till. Ett finger så här. Ett finger så här. Och så kan man på 1, 2, 3. Wow. Om man tränar på. Gud vad bra. Klicka den. High five. Vi gör så. Det gör det. Perfekt. Mitt finger försvann. Exakt. Den andra delen vi behöver träna på, det är att man får hålla sitt finger så här. Jättebra. Och det andra så här. Och sen när man tar dem bakom huvudet och kommer tillbaka, sitter de fast. Ja, visst funkar. Funkar det? Vad bra. Okej, och sen så måste man ju såklart blåsa för att de ska gå isär, eller hur? Vi gör det en gång till från början. Med ljudeffekter. Perfekt. Och sen så. Så. Bakom huvudet. Och så går man tillbaka. Perfekt. Och om man vill vara lite coolare än alla andra kidsen på skolgården så kan man hålla ut sina fingrar så här. Och sen kan man på 1, 2, 3 trolla fram ett finger till. Det ser mycket bättre ut än vad det är, eller hur? Perfekt, då kan ni sätta er igen. Nu känner jag att vi har värmt upp ordentligt. Säg bara nej så får du 20 spänn. Jag måste skoja. Knappt någonting. Vi får se hur det här går. Typ så mycket eller? Ja, jag tror att... Nej, inte jag heller. Du vill att du håller den ovanför huvudet, Birgitta? Gärna på det hållet, det är lättare för dig. Okej, du kan få vända dig mot publiken. Gå försiktigt runt stilla. Jag har trollat ganska mycket, så jag kan ta typ så mycket. Tack. Okej. Okay. Nikita, det jag inte har berättat för dig, det är att du nu kommer att få lära dig hur man trollar bort vatten ovanför huvudet. Känns det okej? Okay? Ja. Perfekt. Du har ingen pacemaker. Nej, jag skulle bara kolla läget. Vad är pacemaker? Det är en sån man sätter i hjärtat så att det ska pumpa ordentligt. Vi hoppar lite och ser den. Steg nummer 1 när man trollar bort vatten ovanför huvudet är att man måste blunda, snurra och räkna till 10. När man kommer till 10 så kommer publiken att applådera. Ingen press, men så är det. Jag börjar, så ditt jobb nu är att bara stå helt still, okej? Okay? Jag börjar. Okej, okay, blunda, snurra, räkna till 10, okej? Okay. 1, 2, ja jag ska. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9 och 10 på 10 kommer alla lika. Du kan lite på mig, Nikita. Det kommer att vara det här. Så jag vill att du blundar, snurrar åt det hållet och räknar till 10 sakta. Varsågod. Ja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Perfekt! Jättebra. Steg nummer 2 när man trollar bort vatten ovanför huvudet är att man måste göra så här. Ta din sån hand. Och så utåt så här. Perfekt, jag kallar det isoleringsprocessen. Steg nummer 3 är att man måste hålla den högt och vända den ovanför huvudet för att visa alla att man har trollat bort det. Känns det okej? Okay? Jag har inte ljugit för det än så länge, Nikita. Så det är lugnt, du kan lita på mig.
På tre gör vi det. Vi vänder den ovanpå huvudet. Och så gör vi det på ett. Två. Du tänker inte lämna mig i sticket nu, eller hur? Nej, du kommer vända. Vad bra. Annars får jag välja någon annan. Bra. Ja, men det var det jag ville höra. Ett. Två. Tre. Oh! En stor applåd för Nikita. Vilken grym tjej. High five. Så man kunde kontrollera vattnet sådär och temperaturer och väder och grejer. Men för att skapa snö, vad behövs då? Är det någon som vet? Ja. Vatten. Vatten. Och mer? Iskallt. Det var iskallt, ja. Jag vet. Måste det vara varmt ute? Nej, det måste vara jättekallt. Det måste vara jättekallt. Okej. Ja, okej. Så om jag gör så här att vi är en trollstav också. Okej, så vi kommer behöva vatten har vi. Vi behöver någonting som är kallt. Och vi behöver någon form av väderförändring för att kunna skapa... Va? Ja, snö. Har vi några frågor på detta? Se här! Tack så mycket! Bra! Nere på lagunen, ja det är fredag och klockan är 10. Ja, hon är kvart över nu nästan. Och Caroline, vad har du hittat på här? Jag har trollat lite för barnen. Skapat en snöstorm bland annat, mitt i juli. Vem är du? Ja, Caroline Raven heter jag. Jag jobbar som illusionist och konferensier framförallt. Och skapar magiska ögonblick för personer som de här och på olika företagsevent och grejer. De här ungarna var ju helt begeistrade. Ja, de älskade det. Speciellt gummibandstricket av någon anledning. Ja. Jag tog på mig en tröja som står Las Vegas på. Vad sa det dig? Ja, jag skulle vilja säga home sweet home, men då blir väl höganäsarna arga. Och du ska dit, hörde jag. Exakt, jag åker om 29 dagar, men vem räknar? Och du ska trolla i Las Vegas? Ja, exakt. Eller jag ska på en kongress som heter Magic Live. Och det är en stor kongress med drygt 3-4 tusen trollkarlar som kommer att vara där. Och mitt jobb är väl framförallt att knyta kontakter och se till att jag någon gång snart har en egen scen i Las Vegas. Och så går på strippen? Ja, men såklart. Hemma på gatan. Hemma på gatan. Och vi önskar Caroline lycka till på strippen och Las Vegas. Jag vet, jag har varit där. Det är fantastiskt stav av dig. Tack ska du ha. Tack så mycket. En stor applåd till Matilda och Basker. Och sen så presenterar vi även fram Linda som också är med i Slackline-gänget här. Varmt välkomna. Ni är ju typ bosatta i Landskrona kan man väl säga den här sommaren. Det kan man säga. Vi bor här på stranden. Och sen så var alltid Basker med. Ja. Och han tyckte det var så himla kul. Och då tänkte jag att då får vi lära honom det också. Så det är därför som Basker också kan då. Han kan surfa på linan heter det. Så han går inte på linan utan han sätter sig upp och balanserar. Some kind of way make me wanna savor every moment slowly. You fit me, telling me love how you put it on. Got the only key, know how to turn it on. The way you never lie, my ear, the only words I wanna hear. Baby, take it slow so we can last long. Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Oh yeah, yeah. Más de lo normal, todos mis sentidos van pidiendo más. Esto hay que tomarlo sin ningún apuro. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte. Suave, suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito.